Jag tänkte, alltså, ja, jag blir ju chockad och förvånad. Ja, vi... Alla är ledsna eller så. Det är jättetråkigt för klassen splittas ju. Nu återstår i princip bara skal av de gamla bolagen och det blev då en naturlig konsekvens att ansöka om att försätta dem i konkurs, vilket skedde i morse. Ja. Sveriges största skolkonkurs drabbade 36 skolor, över 1 000 lärare och 11 000 elever. Alltså det känns, jag vet inte, det känns väldigt stressigt och så att göra. Vad ska du göra? Jag vet inte. Jag har ingen aning. Nej. Jag får se. Men historien om John Bauer-skolornas uppgång och fall är också en historia om en skolfest med mångmiljonvinster, riskkapitalbolag som spelat högt och elever som lämnats i sticket. Och en vd som ändå tycker att konkursen och avvecklingen av John Bauer skolor visar att systemet fungerar. Att inte tillräckligt många elever och föräldrar har velat sätta sina barn i våra skolor och vi får ta konsekvenserna av det. De har valt andra skolor och förhoppningsvis är de nöjda med sitt val. Så i så mått så tycker jag att det här visar att systemet fungerar, ja. Tycker ni att det känns skönt att komma tillbaka efter sommarlovet? Det blev en tredjedel av John Bauer-gymnasierna som stängde för gott. Resten fick nya ägare. Och skolan här i Norrköping togs över av samma man som var vd för John Bauer-koncernen sista året och in i konkursen. Anders Hultin köpte helt enkelt loss 4 av skolorna från konkursboet och startade eget. Är det här första dagen på nya jobbet? På ett sätt kan man väl säga det. Precis som för eleverna så är det första dagen i det nya livet. Och de flesta elever vi möter gillar sin gamla skola och har trivts bra på friskolan John Bauer. Jag tyckte om Gibe, eller jag tycker om Gibe. Ja. Är det jobbig skola eller är det en slapp skola? Slapp. Det är en skön skola faktiskt. Skön? Nej, den är... Slapp. Ja, slapp. Är det samma sak? Ja. Men det var här i Jönköping som John Bauer-sagan började för 13 år sedan. Jag hade tänkt mig att jag skulle ha en skola, John Bauer i Jönköping. Det var det som var planen när jag startade, ingenting mer. Ja, som så många friskoleentreprenörer började han i blygsam skala. De tömda skollokalerna var också en gång Rune Tedfors första arbetsplats när han var officer på gamla A6. Det var kaserngård, det ska man ha exercis på. Artillerier, ja. Det enda riktiga truppslaget tyckte jag. Ja. Ja. Nej, men så var det. Har du skjutit med kanoner alltså? Oh, ja, ja, haubitsar. Ja. Hej, var är ni? Nu hittar jag dit nu då. Det är bottenvåningen ute i något hörn, va? Just det. Och han som var vd när John Bauer-historien tog slut. Det var också han som gjorde hela historien möjlig från början. Hej! Anders Hultin var med som politisk tjänsteman och drev igenom friskolereformen tillsammans med dåvarande skolminister Beatrice Ask i början av 90-talet. Det finns inget annat land som har genomfört en sån radikal reform som vi gjorde under regeringen Bildt. Det är ungefär som att demokratisera Sovjet. Det är värt att påminna om att för 20 år sedan så existerade inte detta överhuvudtaget. Tusentals elever gick i riktigt dåliga kommunala eller statliga skolor, var instängda i de skolorna, hade egentligen inga valalternativ. Ja, precis. Namnet på skolan tog Rune Tedfors från en känd konstnär från trakten, John Bauer. Men idén till upplägget kom från helt annat håll. Det grundar sig med samarbete med IBM. Ja, den amerikanska datajätten hade ett datorbaserat koncept för vuxenutbildning och Rune Tedfors blev deras man i Jönköping. Och via IBMs nätverk av företagare så hittade Rune Tedfors människor han kunde ta hjälp av för att bygga upp sin skolkoncern. Och datorer blev en viktig del i utbildningen på John Bauer. Och ett viktigt skäl till skolans popularitet. Glöm alla böcker. På John Bauer använder vi datorer.
John Bauer profilerade sig med många yrkesprogram. Man hade långa 3 timmars lektionspass och mycket eget arbete, ofta med datorerna. Och inte minst för några år sedan så var idén om en egen dator, ibland till och med avgörande för elever som valde John Bauer. Jag vet inte, det var väl datorn tror jag mest. Data, att man fick data. Det var bra! Och de första åren hade John Bauer en enorm expansion. Nya skolor startades i en rasande fart och de blev populära. Det gick så bra att Dagens Industri korade John Bauer till årets tillväxtföretag. Jag fick ju Gasellpris för snabb tillväxt då, utav Dagens Industri. Ja. Det fick jag. De pratade om tillväxt på 700% någonting, tror jag, i den där artikeln. Det stämmer. Jag vann det priset 2 gånger i rad i min region. Och första året stämmer det. Året därpå var vi lite över 1000. 1066 tror jag, procent. 5 år var det, va? Tror jag det var 5 år. När vi granskar siffrorna träder bilden av en lyckosam affärsverksamhet fram. Redan innan de första eleverna hunnit ta studenten började ägarna plocka ut miljonbelopp i aktieutdelning. Vi visar bolagens siffror för Peter Malmqvist, en av landets mest namnkunniga finansanalytiker. Han är van att leta vinnare bland små och stora bolag, men blir ändå imponerad. Här går de från 62 till 98 miljoner kronor, vilket är en helt fantastisk tillväxt i vilket bolag som helst. Alltså. Och i det här största av dem då, så är förmodligen utvecklingen något mer dämpad. Ja, det kan man säga. Från 378 till 599 är nästan ännu kraftigare. Det är ju en penningmaskin. Rakt upp och ner. Det är bland det bästa jag sett i lönsamhetsväg. Alltså. Friskolor, som i början mest förknippades med Waldorf och alternativa pedagogiker, betyder nu allt oftare växande aktiebolag. Pysslingen, Vittra, Baggium och Kunskapsskolan. En av grundarna var Anders Hultin och han försvarade det speciella i det svenska systemet att skattefinansierade skolor också skulle få göra vinst. Det är klart att alla fristående verksamheter måste driva med något överskott för att det ska vara möjligt att driva verksamheten, och det gäller även de här skolorna. Och nu tog festen fart och skolor blev en vinnarbransch. Grundarna av Vittra sålde till ett investmentbolag och skolor hamnade på börsen när börsbolaget Academedia började köpa upp hela skolföretag. Vi har ungefär 600 anställda och finns över hela Sverige. Går det bra? Det går bra och är jätteroligt. Rytmusgymnasiet var ett av många skolföretag som såldes till Academedia. Vad tjänade du på att sälja? Pengar. Men du fick mångmiljonbelopp då? I den här försäljningen. Det beror på hur man räknar och det beror på om du pratar före eller efterskatt. Var det inte flera miljoner efterskatt också? Jo, det var det. Absolut. Och när Rune Tedfors och hans kompanjoner 2006 behövde skapa en koncern av skolorna för myndigheternas skull, då sålde de också till sig själva. Och prislappen var inte direkt blygsam. För det var ju en köpeskilling på 450 miljoner. Det vet jag inte, jag kommer inte ihåg det. Nej, fast det, jag kan visa dig det, för att det står... Jag står där, så var det väl det, men du frågar mig om det var det och jag kommer inte ihåg det. Nej, och där är den köpeskillingen. Ja, just det, då stämmer det. Ja, för man undrar ju hur det kunde ha blivit värt så himla mycket pengar. Ja, det kan jag ju undra också. Att priset kunde bli så högt byggde på tron att penningmaskinen skulle fortsätta växa och göra jättevinster långt in i framtiden. Det var i praktiken värdet av framtidens vinster som ägarna, genom att sälja till sig själva, kunde få ut i förväg. Så här gick det till. Ägarna bildade ett nytt bolag där Rune Tedfors ägde 44%. Och det bolaget köpte skolorna. Det nya bolaget hade förstås inte 450 miljoner till köpesumman. Så 250 miljoner lånade man på banken. Och de ser ut att ha gått direkt till gamla ägarna. Hur mycket betalades ut av den då? Det minns jag inte. Jag kommer faktiskt inte ihåg det. Du vet inte hur mycket pengar du fick ut där alltså? Nej, jag gör inte det. Nej.
Resten, 200 miljoner, fick bolaget bli skyldigt ägarna så länge. Ägarna fick alltså en fordran på 200 miljoner på John Bauer och rätt till årlig ränta på pengarna. Och plötsligt skulle skolpengen räcka till att betala både räntor till banken och räntor på ägarnas fordran. 2007 blev det nästan 30 miljoner i räntor. Pengar som skulle betalas med skolpengen. Ja, nu har ju banken kommit in och vill ha räntor och amorteringar. Och för att du ska klara det så måste du hålla lönsamheten också på en väldigt hög nivå. Varför har du guldmössan? Därför att jag är så jävla guldvärd! Och snart kom nästa chans att göra bra affärer. För nu kom riskkapitalister från när och fjärran och ville vara med på den svenska skolfesten. Rune Tedfors avslöjar att 8-10 stycken olika bolag hörde av sig till honom. Jag blev kontaktad av först en och sen en annan som ville köpa. Och det är klart att då lyfte jag frågan i styrelsen och säger att jag blev kontaktad. Då väcktes tanken då att vi kanske ändå ska sälja då. Det blev det danska riskkapitalbolaget Axel som fick köpa. Och 2008 blev John Bauer den första riskkapitalägda skolkoncernen i Sverige. Frågade du varför de ville ge sig in i skolbranschen? Kan jag inte påminna mamma jag gjorde, det minns jag inte. Nej. Vad ställde de för frågor till er då om verksamheten? Eller om överhuvudtaget bolaget? Det blev ju mest diskussioner om upplägg, elevantal, ersättningsnivåer och sådant. Det var mestadels det. Det var kassaflödet de frågade. Det var mycket kassaflöde, ja. Det var det. Ja, man gör ju det. Vi träffar Wilhelm Sundström, han som ansvarade för riskkapitalbolagets investering i John Bauer. Och det var ingen direkt blygsam avkastning de räknade med när de tog över. Vi skulle få en avkastning som låg i paritet med vad vi annars också får. Ja, och vad är er vanliga avkastning då? Det är ju olika från fond till fond, men om man ser en avkastning på 2 gånger pengarna skulle kunna vara en bra avkastning på 4-5 år. Hur mycket betalade de? Det får du inget svar på. Nu var värdet uppe i 675 miljoner enligt Axel. Drygt 100 miljoner betalade de direkt till gamla ägarna. Och så tog man över banklån. Och gamla ägarna skulle fortfarande ha ränta på sin fordran. Skolpengen skulle ge fler ägare och banker avkastning på ännu större belopp. Sen Axel tog över har över 150 miljoner gått till räntor. Är det kostnader de ska ha i skolorna, tycker du? Alla företag har någon form av kapitalstruktur. Och jag är säker på att andra skolkoncerner har lån som de betalar räntor och amorteringar på. Så mycket räntor har du fått från dem per år? Ja, jag svarar det som vanligt. Det kan jag inte svara på. Det ser ut att vara 5 miljoner de senaste i alla fall. Kanske lite mer tidigare då. Ja, det är möjligt. Jag kan inte svara på det. Rune Tedfors vill inte berätta hur mycket pengar han tjänat. Och vart de har tagit vägen går inte att se helt och hållet. Men bara i deklarationerna har han tagit upp kapitalinkomster på 57 miljoner under de 2 år försäljningarna gjordes. Men det blir sämre successivt under resans gång. Och då tränger naturligtvis räntekostnaderna undan utrymme för skolverksamheten. Det är helt klart. Och lärare vi träffar säger att de märkte skillnad. Det blev snålare, det vill jag nog säga. Budgeten, jag som arbetslagsledare uppgift att lägga budget för ett läsår och vi gjorde det. Men det var sällan att den fick hålla hela året ut utan den kapades någonstans på vägen. John Bauer-skolorna har skapat skandalrubriker i media. Eleverna fick fria händer att spela dataspel på lektioner. Eget arbete fick en ny innebörd. Det blir ungefär 4 timmar på en dag ungefär, på en skola sammanlagt. Vissa lektioner när vi sitter och när vi egentligen ska jobba då, och så går läraren runt liksom, och ser att vi sitter och spelar. Det har varit med ljud på ibland som man hör det, så de bara låtsas som ingenting. Jag tror att när det här introducerades så bidrog detta till att elever sökte sig till skolan. Ja. Och det bör skolhuvudmän hålla sig för god för att försöka locka elever in på sådana lösa grunder som en egen dator eller något annat av det slaget. Och lärare berättar att man såg mellan fingrarna på skolk
och man fick högre lön om man var lite snäll med betygen. För mycket IG var dålig PR för skolan. Vi vart direkt ungefär ålagda eller åtsagda att betygen måste upp. Ingen ska ju tvingas att sätta något betyg av några andra skäl än att av en bedömning av elevens kunskapsinhämtande, så att allt annat tycker jag är fel. Vi går till Skolinspektionen som ska slå larm om en skola inte ger eleverna den utbildning de har rätt till. Kunskapsresultaten är alldeles för låga inom John Bauer-koncernen. De flesta skolor i landet får kritik för någonting. Men Skolinspektionen har granskat hela John Bauer-koncernen. Och man har ovanligt mycket allvarlig kritik som återkommer i skola efter skola. Låga kunskapsresultat. Elever i behov av särskilt stöd får för lite hjälp. Och skolan nöjer sig ofta med godkänt nivå och släpper eleverna där. Och där slår man ner på själva konceptet med långa lektionspass och eget arbete. Vi har kritiserat flera av skolorna för att inte tillräckligt utmana eleverna. Och så det som myndigheten tycker är värst av allt. Brister i det systematiska kvalitetsarbetet. Ja, det betyder ju egentligen i klartext att skolorna inte riktigt har koll på sin egen verksamhet. Rune Tedfors lägger stor skuld på de nya ägarna, riskkapitalisterna. Under resans gång så blev jag ju medveten om att man kanske inte riktigt hade de kunskaperna och intresset för själva skolornas innehåll som jag hade hoppats på. Utan såklart att jag är väldigt besviken när jag sen ser vad som har hänt. Det är ett misslyckande att vi inte har fått bort de anmärkningarna. Vi tog dem på yttersta allvar och sen jobbade så hårt som möjligt för att få bemöta dem då förstås. Har skolan blivit sämre under er tid? Det tror jag inte. Och vi ser att myndigheternas kritik funnits med sedan länge. Om jag tittar på gamla granskningar av John Bauer här så ser jag Östersund 2005 mycket hög andel IG i svenska och matte. Skellefteå 2006 över hälften får icke godkänt på nationella prov i matte. 70% IG i matte i Karlstad 2007 och 2008. Det är väldigt höga siffror. I en riksjämförelse så var de höga även då. Men här i Jönköping var Skolinspektionen, här i de här lokalerna vi sitter nu då, eller det här huset. Bland annat så skriver de att andelen elever med minst betyget godkänt på samtliga kurser har sjunkit avsevärt. År 2004 låg siffran på 80,6%. År 2006 låg siffran på 52,9%. Så det är bara strax över hälften av alla elever då som hade godkänt på samtliga kurser. Ja, då hade vi verkligen mycket att jobba med. Definitivt, och det gjorde vi också, för att det där är ju absolut inte acceptabelt. Men samtidigt så tjänade ju du tiotals miljoner direkt och även ytterligare pengar indirekt på den här affären ni gjorde. Ja, det gjorde vi. Ja. Ja, och jag kommenterar inte den saken mer. Jag känner blicken, det är någonting som gör mig svag, jag ser du små. Här är en till skolentreprenör som blivit mångmiljonär. Johnny Nordqvist var med och grundade Baggium Praktiska som växte snabbt till 50 skolor. Bad Case heter bandet, men det blev en bra affär när norska riskkapitalisterna FSN köpte hela skol- och vårdkoncernen. Johnny Nordqvist och kompanjonen S-politiker Olle Salsten tjänade flera hundra miljoner. Sen lade riskkapitalisterna ner 16 skolor. Och Skolinspektionen har haft allvarlig kritik. Nyligen till och med stängde myndigheten en av skolorna på grund av bristerna. Vi har ju en lång rad kritikpunkter mot Praktiska. Om vi sammanfattar våra skolbeslut så finns det ju väldigt mycket kritik. Så vi tycker inte att den huvudmannen har tagit sitt ansvar fullt ut och på rätt sätt. Här bakom säljs hela Academedia till EQTs riskkapitalfond i ett skatteparadis. Utan att elever eller föräldrar tillfrågats har plötsligt barnens skola nya ägare och väldiga lån som ska betalas. Academedia har idag över 200 miljoner om året i räntor. Att företag har lån när de förvärvar bolag, och det blir en kostnad. Och det är klart att man skulle önska att man inte hade några lån, men så är realiteten. Och det är korrekt, det är en kostnad som finns i vårt företag, men vi har ändå en stark soliditet.
Ja, skolpengen betalar när koncerner köper upp nya skolor. För riskkapitalisternas idé är att göra som John Bauer eller Baggium, att växa snabbt, ofta med lånade pengar. Men alla andra verksamheter får ju större risk och blir mer sårbara om man belånar dem. Det måste väl gälla skolor också? Ja, det har jag svarat på, ja. Det blir en högre risk för om du har en belåning. Det blir inte en lägre risk, nej. Och då är det större risk att det blir konkurs om det krisar och blir sjunkande söktryck och så? Ja, det är riktigt. Det blir en större risk. Ja, och nu gick det åt skogen i John Bauer. Det är riktigt. Och så var John Bauers saga all. Skolkoncernens rykte blev sämre efter skandalerna. En ny gymnasiereform ledde till att allt färre valde yrkesprogram och det slog hårt mot John Bauer och förlusterna växte. Riskkapitalbolaget sköt till 100 miljoner, men trots att banken lät dem slippa räntor och amorteringar sista året så höll det inte. Mer pengar ville Axel inte satsa, så de valde konkurs. Ja, jag heter alltså Mats Mtén och har idag blivit utsedd som konkursförvaltare för JB Education, också känd som då John Bauer-skolorna. Vi träffar konkursförvaltaren ett par månader senare när han är klar med sin sammanräkning av skulder och tillgångar. Ja, det visar ju då att i den här konkurssituationen så har vi en brist i boet på drygt 1 miljard kronor. 1 miljard fattas alltså. Däribland 140 miljoner till löner som staten får gå in med i lönegaranti. Och Rune Tedfors fordran brände inne i konkursen, så han har polisanmält riskkapitalisterna. Han vill ha ut mer pengar. Jag kan väl säga som en av mina säljarpartner säger, han säger ofta att de har stulit bolaget. Att de har stulit skolkoncernen från er alltså? Ja, det kan man säga när de inte gjort rätt för sig. De har betalt en mindre del av en överenskommen köpeskilling. Har ni gjort något fel i det här? Vi har gjort kommersiella felbedömningar, men vi har inte gjort något otillbörligt. Han är besviken på ert sätt att sköta skolorna, säger han. Det förstår jag att han säger. Men återigen, har han skäl att vara det? Han har alltid skäl att vara besviken. Vi är också besvikna på utfallet av den här investeringen. God morgon, mina damer och herrar. Inom JB fanns det allt för många skolor som hade allt för dålig kvalitet. Men tycker du skolföretaget växte för snabbt istället för att satsa på att göra det man gjorde bra? Ja. Är det ett grundproblem här? Ja, alltså, jag tycker inte att någon verksamhet ska växa och expandera för så vitt man inte är alldeles säker på att man har ordning och reda på den verksamhet man redan bedriver. Det är framtidsdag på den före detta John Bauer-skolan i Malmö. En av dem Anders Hultin tagit över. Och här märks i kalla siffror hur John Bauer tappade elever på slutet. Vi har i årskurs 3 elever, har vi 25 stycken. Vi har i årskurs 3 så har vi 13 elever. I årskurs 2 har vi 9 elever. Så det är ganska litet program. I årskurs 1 startar vi inte upp någon klass. Sen har vi ju de som ser det. Och en egen radiostudio, vad tänker vd om det? Att det måste utnyttjas bättre. Annars? Nej, men annars finns det ju inget skäl att ha en radiostudio om jag har för få elever. Där jag ritar upp 4 hörn och säger att det finns å ena sidan pluggskolor och sen finns det slappskolor. Men när framtidsförslagen summeras finns väldigt lite om hur bristerna i undervisningen ska hanteras. Desto mer om ny logga och marknadsföring. Han, som ifrågasätter att skolor växte utan koll på verksamheten, tvingas själv fokusera på kassaflöde och ragga nya elever. Mycket handlade om hur ska vi få fler elever. Mm. Mm. Ganska lite egentligen om hur ska de elever vi har här lära sig mer. Mm. Nej, men jag håller med. Det är skolor som är satta under den typen av stress där elevunderlaget, där elevantalet inte är vad det borde vara, blir per definition allt mer kortsiktiga. Och för att skaffa sig andrum och för att kunna tänka långsiktigt och ta tag i grundläggande kvalitetsfrågor så måste man få någon slags arbetsro. Och det innebär i det korta perspektivet så måste man ha elever som man kan jobba med och som gör att man får ekonomin att gå ihop. Och här är ju fritids. Ja. Som vi då är tvungna att ha. Också Rune Tedfors fortsätter vidare med sin andra skolkoncern Prolympia. Där har han satsat en del av de pengar han tjänade på den första. Tack, tack.
Sen grundarna sålde John Bauer, först till sig själva och sen till Axel, så har skolorna betalat över 200 miljoner i räntor och så amorteringar. Alla de här pengarna, det har ju starkt bidragit till att hela skolan gick i konkursen, såklart. Ja, om vi tittar på vad som har hänt under 5 år så är det ju så naturligtvis att det påverkar. Men det finns andra kostnader inom den koncernen som har bidragit kraftiga till det, vill jag påstå, utan att gå in i detalj och referera det. Mm. Men skolorna, hade inte de varit mer bärkraftiga om de inte hade behövt betala alla de här pengarna som blev en följd av de här köpen, alltså goodwill och räntor? Det är möjlighet att det beror på vad man hade gjort med de pengarna i så fall, och det vet vi ju inte. John Bauer var en skola där över 35 000 elever fick sin utbildning. Det var en del av en skolfest där ägare kunde göra enorma vinster även om undervisningen hade stora brister. Och det blev en konkurs där Jesper Jensen och många andra blev av med den skola de valt. Jesper hamnade i en kommunal skola istället som hade platser över. Det känns lite trist, tycker jag. Det känns som jag kommit in på något helt annat. Fast jag valde något annat då. Men du, Axel tjänade 2,4 miljarder förra året. Hade ni inte kunnat betala för att alla elever som ni tog in en gång skulle få ta studenten också hos er? Som jag sa, alla investeringar måste ha en avkastning. Tittar man på det från en systemperspektiv, ett väldigt övergripande perspektiv, så är det ju en slags evolutionsprocess där starka och duktiga skolor ska växa och breda ut sig och tränga ut dåliga skolor. Och det är så systemet är tänkt att fungera. Och det är klart att ibland får det konsekvenser för enskilda som inte är bra. En kort tid, 10 år av JB och... Ja, men det tar ju tid att värdera en skolas egentliga kvalitet. Men hur mycket kommer investerarna att tjäna, tror du, i den här fonden nu då, till slut, när ni är klara med den har sålt? Det vill jag inte kommentera. Men vi har en hälsosamma avkastning på den fonden. Är du lika nöjd med systemet idag som du var för ett drygt år sedan? Ja. Jag tycker inte systemet i sig ska ifrågasättas därför att såna här saker händer. Mm.